Här kommer Bojan. Okay, so this is the Pearl Masters MCX snare, and it's 6-ply maple and steel lugs. Now Ricky from Seven Years comes in here and destroys all of the interview, but yeah. I go. Take one. Jobbigt det med Guras. Kör bara... Kan det ha varit en keeper? Ja, jag missade en. Jag syns att låten är klar, men... Det är inte så. Vad går det ut på att man ska kasta? Jag såg det. Robosen. För fan. Här då. Jag fick övermod där alltså. Det är ju ingen ont. Stök! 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 Stivai 39. Är det Black Metal här i natten? Jag ska bara pissa. Trött kille. Pissnödig. Varmt rum. Glad pojke. Käften bara. Vad fan är det i handen som bröt min nacke? Ja, jag missade.